Välkomna tillbaka. Vi ska ägna oss åt hur vi ska leda Sverige i kris och krig. Vilken beredskap behöver vi? Och vi inleder med försvarsberedningens slutsatser och hälsar välkommen till ordförande Hans Wallmark. Varsågod. Eders majestät, Ers kungliga högheter. Det är tid för handling. Redan 2017 fastslogs från denna scen av försvarsberedningens dåvarande ordförande Björn von Sydow. Ett väpnat angrepp kan inte uteslutas. Det kan inte heller uteslutas att militära maktmedel eller hot om sådana kan komma att användas mot Sverige. Sedan dess har vi Rysslands fullskaliga invasion av Ukraina den 24 februari 2022. Och som flera varnar för kan risken för eskalering inte uteslutas. Det säkerhetspolitiska läget är det allvarligaste sedan andra världskrigets slut. Dessa insikter måste sjunka in. Centrala utgångspunkter måste vara att det är krig vi ska dimensionera och utforma vårt totalförsvar för. Att alla och en var har en uppgift i totalförsvaret och att tiden kanske inte finns på vår sida. Det är huvudbudskapen i den rapport Kraftsamling Försvarsberedningen la fram den 19 december. På drygt 440 sidor görs en genomgång av gällande regelverk, identifieras ett antal samhällskritiska sektorer och dras slutsatser. I bred politisk enighet, även om det från tre partier finns avvikande uppfattningar. Ärligt talat, ambitionen har inte varit att ta fram en skrift som förtjänar något litteraturpris. Men vi har försökt vara sakliga och lyfta fram många viktiga dimensioner av ett fungerande totalförsvar som måste byggas upp. Det är allvarsord i allvarstid. Försvarsberedningen konstaterar att uppgifterna, regelverket, ansvaret och möjligheten att bygga upp ett starkare totalförsvar till del redan är på plats. Men det saknas en kultur, ett förhållningssätt hos beslutsfattare som utgår från de krav kriget ställer. Beslutsfattare i offentlig som privat sektor måste fundera igenom vad konsekvenserna blir. Om Sverige ytterst hamnar i krig, vad innebär det att gå upp i högsta beredskap? Vad får ett krig för konsekvenser? Vad blir min organisations, myndighets eller företags roll? Och vad är allas vår egen roll som boende i vårt Sverige? Vi lever i en tid där brådska och behov innebär att viljan att agera måste vara större än rädslan att göra fel. Det går inte att vänta på något nytt direktiv eller att en startpistol ska tryckas av. Det är enkelt uttryck, tid för handling. Låt mig i sammanhanget också understryka vikten av planering och övning inom alla nivåer och sektorer. Vidare bör ansvaret för uppgiften i det civila försvaret förtydligas. Försvarsberedningen har tagit erfarenheterna från pandemin i beaktande. Det var en stor samhällspåfrestning, men det är inget i skala eller omfattning vad ett fullskaligt krig skulle innebära i vårt närområde eller på svenskt territorium. Vi har också försökt dra lärdom av erfarenheterna från Rysslands fullskaliga invasion. Trots krigets fasor har Ukraina försökt och lyckats upprätthålla normalitet så långt som möjligt. Vi har sett hur Ukrainas civila försvar har stärkt det militära försvarets förmåga. Att det civila försvaret lyckas upprätthålla viktiga samhällsfunktioner har också betytt väldigt mycket för försvarsviljan. Ett så långt möjligt fungerande samhälle trots ett krig som rasar bidrar till försvarsvilja, bidrar till motståndskraft. En sak kan vi vara säkra på. I händelse av krig kommer det att råda brist på allt utom problem och umbäranden. Och då behövs den gnista som stavas försvarsvilja. Kraftsamling är till del en rapport som kan fungera som en läsebok. Det är 24 kapitel om totalförsvaret och det civila försvaret. Vart och ett värt sin egen uppmärksamhet och reflektion. Baserat på beredningens alla erfarenheter, kompetenser och kunskaper från ledamöter, sakkunniga, experter och ett hårt arbetande sekretariat under Tommy Åkessons ledning är detta en syntes, ett slags legering, mer än en kompromiss. Det är en styrka. I konflikternas och motsättningarnas tidevarv finns faktiskt en arena av lyssnande på andra. Så bör svensk säkerhets- och försvarspolitik formas så långt möjligt i brett samförstånd. Några av de viktigaste slutsatserna.
Totalförsvaret ska dimensioneras för att försvara Sverige mot ett väpnat angrepp och bidra till försvaret av allierade. Vi står bakom en solidarisk allianspolitik. Ryssland är vår dimensionerande motståndare. Vi ska inte bara ta i beaktande vad som för stunden kan anses som det troliga, utan också det värsta. Därför måste samhällets totalförsvarsviktiga verksamheter kunna fungera under en omställningsperiod på minst 3 månader. Under de 3 månaderna ska vi planera för att riket är i krig och att krigshandlingar pågår såväl på annat allierat som på svenskt territorium. De 3 månaderna ska ge samhället tid för omställning till krigstida förhållanden med till exempel förändrade produktionsförutsättningar, varuflöden med mera för att på så sätt kunna hantera en längre period av allvarlig säkerhetspolitisk kris eller krig. Låt mig påminna om att den fullskaliga invasionen pågått i nästan 2 år och att Ryssland annekterade Krim och gick in i östra Ukraina redan 2014. För att förbereda oss för kriget behövs en tydligare ledningsstruktur. Vid höjd beredskap och krig ska ledningsstrukturen borga för att samhällets samlade resurser kan fördelas, prioriteras och samordnas för att åstadkomma största möjliga försvarseffekt. Försvarsberedningen efterlyser en starkare ledningsförmåga i höjd beredskap och krig mellan Försvarsmakten och civila aktörer på central, regional och lokal nivå. Som tidigare kommunalråd med erfarenheter av stormar som Gudrun vet jag att trycket kommer att öka mot den kommunala nivån i händelse av svåra samhällspåfrestningar. Vi föreslår att Myndigheten för samhällsskydd och beredskap omformas till en myndighet till stöd för regeringens samordning av det civila försvaret. Försvarsberedningen föreslår också att den omfattande myndigheten får omformade myndigheten får ansvar för sorry for the Freudian slip. Den nya beredskapssektorn för planering, ledningsförmåga och samordning inom det civila försvaret. Att hålla samman arbetet med det ekonomiska försvaret. På sikt bör man överväga om uppgiften ska överföras till egen myndighet. För att fokusera myndighetens uppgifter föreslår vi därtill att överföra MSB:s nuvarande uppgifter relaterade till psykologiskt försvar till Myndigheten för psykologiskt försvar. Och överväga att flytta cybersäkerhet samt räddningstjänst och befolkningsskydd till annan huvudman. Och att delar av samordningsuppgifterna istället bör ingå i sektorers och civilområdens ansvar. Syftet med omstöpningen är att förtydliga MSB:s roll. MSB idag har ett relativt svagt mandat avseende civilt försvar. MSB bildades under en annan tid då fokus låg på samhällets krisberedskap samtidigt som hotet från ett väpnat angrepp ansågs som lågt eller icke-existerande. När nu totalförsvaret återetableras så innebär MSB:s nuvarande inriktning begränsningar i förhållande till de krav som det försämrade säkerhetspolitiska läget ställer. Försvarsberedningen föreslår ett sammanhållet anslag för civilt försvar. Idag finns ett stort antal aktörer i det civila försvaret. Spridningen av dessa aktörer inom olika utgiftsområden och samhällssektorer gör resursfördelning och uppföljning inom det civila försvaret minst sagt komplext. En ekonomisk ram för det civila försvaret skapar förutsägbarhet, långsiktighet och transparens. Rysslands fullskaliga invasion av Ukraina har tydliggjort vikten av ekonomiskt försvar. Totalförsvarsförmågan är direkt kopplad till en fungerande samhällsekonomi. Här är ett av de stora nya områden försvarsberedningen pekar på i sin rapport Kraftsamling. Sverige behöver vid höjd beredskap och krig kunna säkerställa totalförsvarets behov av varor och tjänster. Vi behöver säkerställa näringslivets funktionalitet. Vi behöver upprätthålla vår handel. En del av Rysslands sataniska krigföring är ju att slå mot ukrainska folkets vardag, inklusive attackerande av skolor och sjukhus, men också undergräva landets förmåga genom att slå mot dess ekonomi. I nuvarande beredskapsstruktur saknas beredskapssektorer för utrikeshandel och försörjning av industrivaror. Det här är samhällsfunktioner som är av avgörande betydelse för upprätthållande av en fungerande ekonomi i händelse av krig. Försvarsberedningen anser att utrikeshandel och försörjning med industrivaror bör organiseras som egen beredskapssektor. Det bör även arbetskraftsförsörjning och som tidigare nämnts planering, ledningsförmåga och samordning. Och vi föreslår även ett system med krigsviktiga företag att det återupprättas.
Vi måste klara striden om den kommer. Ett starkt civilt försvar dimensionerat för krig är viktigt för att totalförsvaret som en del av NATOs kollektiva försvar bidrar till NATOs samlade avskräckningsförmåga. Därför genomsyras också vår rapport av drivkraften om värdet av ett starkt och fungerande civilt försvar. Och det är det som är det hoppfulla i allt det mörka och allvarliga vi lyfter fram. Genom en solidarisk säkerhetspolitik tillsammans med våra allierade i NATO och inom EU att nu bygga totalförsvarsförmåga bidrar till avskräckning. Och syftet med den är ju just att förhindra kriget. Eller, som redan de gamla romarna visste, si vis pacem parabellum, om du önskar fred, rusta för krig. Det är därför tid för handling. Tack. Tack så mycket. Och det är någon som har förstått att det finns möjlighet att ställa frågor. Vi återkommer till det alldeles strax. Tid för handling heter rapporten. Samtidigt så pekar MSB också på att myndigheter behöver göras om, kanske tillföras. Har vi tid för det? Ja, och därför hade vi en av de diskussioner vi hade i försvarsberedningen där 7 partier landar på en uppfattning och ett 8:e på en annan uppfattning. Det är ju det att vi bör fokusera nu på innehåll snarare än hur det ska liksom organiseras. Och det är just det därför att tidsaspekten är viktig. Jag lyssnade ju också på GDMSB på hennes utmärkta anförande och där då också innehållsdimensionen betonades. Sen kan man inte i förlängningen utesluta en del organisatoriska förändringar och det är ju det försvarsberedningen pekar på. Men nu är tid för handling. Därför menar också vi att man borde fokusera mer på innehållet än på själva formen. Men ska jag tolka det som att det kanske inte blir de här förändringarna? Det är inte det viktigaste att det tillförs nya myndigheter utan bara man gör rätt saker. Ja, försvarsberedningen har ju den funktionen. Vi är ju tillsatta som arbetsgrupp av Försvarsdepartementet så vi levererar ju våra delrapporter. Vi har sedan på ett år levererat 3 delrapporter och det kommer en 4:e. Sen ska ju regeringen tillverka en proposition utav det som ska lämna på riksdagens bord, en totalförsvarsproposition. Där får ju regeringen också i sin visdom reflektera kring de förslag som försvarsberedningen har lagt. Dock, och det är det som är ambitionen, ju bredare enighet vi har i försvarsberedning, desto mer troligt är det ju att det finns en riksdag som kommer att motta förslag i enlighet med försvarsberedningens inriktning på ett väldigt positivt och välkomnande sätt. Vi får helt enkelt se hur det blir. Ungefär så, det var ju den korta versionen. Ibland måste man vara lite effektiv. Vi pratade också kort om försvarsviljan. Statsministern på den frågan sa att den bedömer han som god, håller du med? Ja, det tycker jag. Däremot så ska jag säga att vi har i försvarsberedningen pratat väldigt mycket under de senaste månaderna just om försvarsvilja med utgångspunkt från det som händer i Ukraina. Och det är därför det kredot i detta det är ju att det är så viktigt att i händelse av krig att de som strider ändå vet att så långt möjligt finns det ett fungerande samhälle. Att någon tar hand om mormor, att skolan fungerar, att det finns vård både till som är sjuka men de som blir skadade. Det är därför det finns detta samband mellan ett så långt möjligt civilt fungerande samhälle och den militära förmågan. Det här var ju saker som av nödvändighet fick uppstå otroligt snabbt, akut i Ukraina. Både försvarsvilja men också förmågan att, som du var inne på, att samhället ska fungera. Är det sannolikt att det också kommer att uppstå i Sverige? Alltså det är imponerande vilket jäkla ranamma Ukraina har uppvisat. Har de mer än oss? Ja, jag hoppas och önskar att vi inte ska utsättas för den prövningen. Men jag är helt övertygad om att Sverige klarar prövningar.